Spring fram till sten och slänger mig ner, så ska jag hila lite. Fan, jag är knockad, men jag sitter bakom dig, X. Får se om det här går. Borde vara många som dör i cirkeln nu. Men jag fick en outside playfield nu. Nice. Jag måste ta medicamenter. Jag håller på medicinera mig som fan. Ja, där sitter det någon. Okej, vart har vi något tampa nu då? Jag ser. Jag fick den, borta. Men det är någon med en sniper bakom mig och Hicks norrut tror jag. Oj. Ah, jag tar stryk. Vet du fan var det från dock? Jag har någonting kost. Ja, ser han. Är det vid träd? Ah, kuken. Jag fått en träff på han. Vart? Rakt österut. En kille rakt österut och en kille är... Jag vet inte vart han var. Okej, jag är ensam kvar här nu, ja. Han som är rakt österut. Nej, det är du inte. Sitter på andra sidan vägen. Du, jag kommer dö om jag kommer försöka rädda dig. Han var rakt österut. Ja, jag ser det. Där. Ja, jag försöker ta mig upp till dig så kan du rädda mig då. Knocka den. Nej, det kan jag inte. Jag måste... Nej, det... Jag kommer inte kunna döda dig. Eller rädda dig. Det här är kört. Du har en... Du måste ju ändå ta dig in i cirkeln liksom. Ja, men jag är typ i cirkeln. Du kommer att ha en sniper i din vänstra sida som kommer komma upp från vägen. Okej. Okay. Mot det håll som jag och Hicks ligger. Där kommer det att komma en sniper. Ja. Right. Kan jag springa fram där, till... Han är där. Jag ser den. Vart? Vänster om mitt lik. Ja, det är han. Han är ovan för mig. Nu. Okej, då dör den i alla fall. Jag ser där. Nice! Nice! Nice!